arvprinsen av Saxen, Coburg och Gotha. Roger, jag får be dig ta om det där. Vi såg ett par av gästerna på väg in i kyrkan här som var av speciellt intresse. Jag tror inte vårt ljud kom med från början. Vilka var det vi såg nyss? Ja, vi ser den tyska högadeln. Här har vi bland annat prins Manuel, prinsessan Anna Bayern längst fram. Bakom dem ser vi prinsen av Saxen, Coburg och Gotha, hans hustru Kelly. Bakom dem så har vi några av syskonen Bernadotte på ön Mainau. Det är Bettina och hennes bror Björn. Här är prinsessan Anna, svenskättad med sin make prins Manuel. Han är son till prins Leopold som är en av kungens bästa kompisar. Och här framme så ser vi längst fram i koret. Här kommer kungen att sitta på stolen längst till vänster, längst fram där, va? Ja, det stämmer. Och där ser vi också sittande kung Juan Carlos och drottning Sofia av Spanien. Patrick Sommerlath, drottningens brorson, med maka. Ska vi ta och repetera en gång till det här Te Deum? Vad är det för någonting? Vad är det för slags gudstjänst? Ja, här ser vi, svenska ska säga att här ser vi kung Juan Carlos och drottning Sofia av Spanien som är här bara under dagen. Och fastän han har abdikerat så har han fortfarande kvar sin titel kung. Liksom hans hustru, den grekisk födda prinsessan Sofia. Varför är de bara här över dagen, tror du? Jag tror att det är så att de har säkerligen andra åtaganden. Mm. Men det här är en mycket, mycket nära vän till kungen och drottningen. De missar förmodligen en trevlig fest. Alla gånger. Prins Leopold och prinsessan Ursula av Bayern. Han är gudfar till prins Carl Philip. Så det är mycket nära relation med vår kungafamilj. Mm. Det här är alltså inne i slottskyrkan och precis som namnet säger så ligger den kyrkan inne i slottet, i den södra delen av slottet och breder ut sig i hela slottsbyggnadens bredd här. Och det är en vacker kyrka med mycket utsmyckningar. Ni ser högkoret här borta. Här kommer kronprins Alexander av Serbien och hans maka, kronprinsessan Catherine. Även om de här ex-kungligheterna inte regerar över sina monarkier så har de här personerna faktiskt kvar sina titlar. Och så har det varit sedan västfaliska freden. Så det är ett gammalt påfund. För den som inte minns sina årtal så var det 1648 det. Mm. Och denne prins föddes 1945 i London på ett hotellrum som Winston Churchill förklarade för jugoslaviskt territorium. Jag vill ställa frågan igen till dig. Te Deum, berätta lite grann om den här gudstjänsten. Ja, Te Deum, det betyder tacksägelse gudstjänst på latin. Och det är så att det har man gjort i den svenska monarkin i många hundratals år. Och just idag så gäller tacksamheten att kungen föddes och att han fortfarande lever och har hälsan. Det stämmer och dessutom är kungen djupt troende så att han tycker om de här ceremonierna. Här kommer Marianne Bernadotte, Sigvard Bernadottes änka, och bakom henne ser vi prinsessan Desiree med sin make friherre Niklas Silversköld. Jag skymtar också bakom den danska prinsessan Benedikte som ju är kusin med kungen och hans systrar. Hon är ju dotter till drottning Ingrid av Danmark som var prinsessa av Sverige och syster till prins Gustav Adolf, kungens pappa. Om 2 minuter så börjar gudstjänsten och då kommer vi inte att kommentera vidare från kommentatorsbåset utan gudstjänsten har sin egen liturgi naturligtvis och den leds av överhovpredikanten Johan Dahlman och hovpredikanten Michael Bjerkhagen. De kommer att möta kungen och drottningen alldeles utanför kyrkan vid trappan där och komma in i kyrkan tillsammans med dem. Och i och med att de kommer in och det blåses en fanfar, då inleds själva gudstjänsten. Damen i gult som vi såg, det var den japanska prinsessan Takamado. Hon har varit här många gånger på kungliga bröllop.
damen vi skymtar nu i bild som går in och sätter sig bredvid med Marianne Bernadotte är Madeleine Kogevinas, dotter till prins Karl. Vi ser också prinsessorna Birgitta och Margareta framför den försten av Monaco. Och längst fram i bild så ser vi faktiskt arvfurste paret av Liechtenstein, Alois och Sofie. Sofie har svenska rötter, hennes mamma Elisabeth född Douglas och faktiskt syster till Gustav Douglas. Mm. Nu ser vi att delar av församlingen börjar resa sig i kyrkan. Det är en antydan till att kungen kanske är på ingång strax. Vi skymtar också i bild längst ner Olaf och Ragnar Grimsson som är Islands president. Och längst fram ser vi ju Kristoffer och Nils mamma Eva som nu går och sätter sig på sin plats. Lite mer information om själva gudstjänsten kommer att lämnas i det lilla tal som överhovpredikanten Johan Dahlman kommer att hålla under gudstjänsten, så att säga, för er som vill veta mer om detta. Men det kommer att bli bön och det kommer att bli bibelläsning. Talmannen i Sveriges riksdag kommer att hjälpa till med en del av läsningen till exempel. Och det kommer att bli musik och sång. Musik av Johan Helmich Roman som brukar kallas för den svenska musikens fader till exempel. Elin Rombo och Carl Magnus Fredriksson, hovsångare, kommer att sjunga. Vi har också på ingång här nu en av hedersgästerna, nämligen den danska drottningen Margrethe som är på besök. Hon har sin båt, Annebrogen, med sig till Stockholm och där bor förutom hon och prinsessan Benedikte även kronprinsparet Fredrik och Mary. Och nu reser sig församlingen för den danska drottningen. Hon är finast i rang idag här. Tyvärr så kommer ju inte det norska kungaparet med tanke på den tragiska helikopterolycka som inträffade i Norge igår, utan de låter sig presenteras av sin dotter prinsessan Märta Louise. Se drottningen i ljust turkost av Danmark. Bredvid Islands president Olaf Ragnar Grimsson. Prinsessan Madeleine och Christopher O'Neill. Och såklart prinsparet Carl Philip och Sofia och Sofias första officiella framträdande sedan hon födde prins Alexander här om veckan. Ja, hon ser ju både pigg och glad ut vid det här tillfället, trots att det var så nyligen som hon födde barn. Och här har vi efter dem kronprinsessfamiljen, kronprinsessan prins Daniel och prinsessan Estelle. Vi kan konstatera att prins Oscar är nog hemma på Haga slott och har det nog väldigt bra där. Och nästa stora ceremoni i slottkyrkan blir ju då hans dop. Titta där, hon har fått en egen liten stol, prinsessan Estelle. Mm-hmm.
Läsning ur Saltarens 121:a psalm. Jag ser upp mot bergen. Varifrån ska jag få hjälp? Hjälpen kommer från Herren som har gjort himmel och jord. Han låter inte din fot slinta. Han vakar ständigt över dina steg. Han sover aldrig. Han vakar ständigt. Han som beskyddar Israel. Herren bevarar dig. I hans skugga får du vandra. Han går vid din sida. Solen ska inte skada dig om dagen, inte månen om natten. Herren bevarar dig från allt ont, från allt som hotar ditt liv. Herren ska bevara dig i livets alla skiften, nu och för evigt.
Du-reformen. Idag är det hipp, hipp, hurra för du-reformen. Ja, inte 1960- och 70-talets du-reform. Inte den där som gör att vi skrattar åt den gamla historien om hur kronprins Gustaf, sedermera Gustaf den femte, besökte Dalarna och där hälsades med orden: här i Dalarna säger vi du till alla utom till dig och far din. Inte den reformen, utan den mycket större reformen. Den med flera tusen år på nacken. Den som hurraropen för ett jubilerande 70-årigt majestät idag påminner om. Som hela den här gudstjänsten påminner om. Om teet i Te Deum. Tänk på dagen, på minuten för 7 decennier sedan. Tisdagen den 30 april 1946 klockan 10:20 föddes en liten arvfurste på Haga slott. Fick arvprins Gustav Adolf och prinsessan Sibylla en son, fick Hagasessorna en lillebror att köra runt i barnvagn med, ska det vara. Och bara någon dag senare hölls tacksägelsegudstjänst här i Slottskyrkan. Ett Te Deum. Te Deum efter den urgamla hymnen Te Deum Laudamus, Te Dominum Confitemur. Eller på modern svenska: dig Gud lovar vi, dig Herre bekänner vi, dig. Tänka sig att säga du till Gud. Det kallar jag du-reform, extra allt. Men så är det också Gud, så som Gud vill att vi ska känna honom. Inte som ett fjärran han eller ett avlägset det, utan som ett nära du. Ett du som till en mor och en far, så nära. Och om detta sjöng man då, just som idag, i en festprydd slottskyrka. En dryg månad senare, den 7 juni, strök ärkebiskop Erling Eidem liksom ett stort serafimerblått streck under samma budskap, när han tillsammans med biskop Olander till tonerna av Stockholms gosskör döpte lillprinsen. När han harklade sig, tog barnet i famnen och under det att han göt vatten på gossens panna på gammalt maner sa: jag döper dig, Carl Gustav Folke Hubertus, i faderns och sonens och den helige andes namn. Dig, ärkebiskopen sa dig, 1946, ljusår före 70-talets du-reform, att han bara vågade. Men det gjorde han. Inte för att han ville utmana konventionen, vara radikal och säga du till nummer två i successionsordningen. Utan för att han, som seden bjuder, tog Guds ord i sin mun och på Guds uppdrag sa du. Jag, Gud, känner dig som en mor och en far känner sitt barn. Och så vill jag att du ska känna mig. Och så vill jag att världen ska känna dig. Inte som den du ska bli, utan som den du djupast sett redan är. Som den jag älskar dig för den du är. För detta skjuter vi salut, sjunger hymner och hurrar idag. För teet i Te Deum. För födelsedagsfirandets gudomliga du-reform. Eller som ers majestäts andra assisterande doppräst biskop Olander uttrycker det: ej som en bleknad bild, fjärran från världen skild, känner jag dig. Herre, som liv och tröst, vårbud i människohöst, glädje i sargat bröst, bor du i mig. Amen. Yeah.
Läsning ur Saltarens psalm 150. Prisa Gud i hans helgedom. Prisa honom i hans höga himmel. Prisa honom för hans mäktiga gärningar. Prisa honom för hans väldiga storhet. Prisa honom med hornstötar. Prisa honom med harpa och lyra. Prisa honom med tamburin och dans. Prisa honom med strängaspel och flöjt. Prisa honom med klingande cymbaler. Prisa honom med jublande cymbaler. Allt som lever och andas skall prisa Herren. Oh,
läsning ur tillägg till Daniels bok. Prisad vare du, Herre, våra fäders Gud. Prisad och upphöjd i evighet. Och prisad vare din härlighets heliga namn. Prisad vare du i din heliga härlighetstempel. Prisad vare du som tronar på keruberna och ser ner i djupen. Prisad vare du på din kungatron. Prisad vare du i himlens boningar. Prisa Herren alla hans verk. Prisa Herren i himlar, ni hans änglar, allt vatten ovan himlen. Prisa Herren himlens hela här, lovsjung sol och måne. Prisa Herren himlens stjärnor, regn och dagg, alla vindar, eld och solglöd, köld och hetta, daggdroppar och snöflingor, nätter och dagar, ljus och mörker, frost och köld, rimfrost och snö, blixtar och moln. Prisa Herren du jord. Prisa Herren berg och höjder, allt som växer på marken. Hav och floder, alla källor, valar och allt som rör sig i vattnet. Alla himlens fåglar, alla vilda och tama djur. Prisa Herren i människor. Tacka Herren, ty han är god. Evigt varar hans nåd. Låt oss bedja. Herre, du som är alla konungars konung, vi kommer inför dig med glädje och tacksamhet för vår konung, Karl den 16:e Gustaf.
Tack för allt som han betyder för vårt land. Tack för all din kärlek och nåd som burit honom under denna tid. Ge honom kraft och tålamod i hans ansvarsfulla uppdrag för Sverige. Inneslut honom i din kärleksfulla omsorg. Herre, skydda och välsigna konungen och hans familj under kommande år. Bevara dem alla vid god hälsa. Styrk och led dem med din heliga andes vishet. Gud, vi tackar dig för din skyddande hand över oss alla och ber om din fortsatta välsignelse över vårt land och folk. Du som är vår tillflykt och vår sköld i både goda och svåra tider och som håller oss alla i din hand. Tack för att du hör vår bön. Din är makten och äran i evighet. Amen. Amen. Tillsammans ber vi den bön som Herren själv har lärt oss. Fader vår som är i himmelen, helgat var det ditt namn, tillkomme ditt rike, ske din vilja så som i himmelen, så och på jorden. Vårt dagliga bröd giv oss idag och förlåt oss våra skulder, så som och vi förlåta dem oss skyldiga äro. Och inled oss icke i frestelse, utan fräls oss ifrån ondo. Ty riket är ditt, och makten och härligheten i evighet. Amen. Låt oss tacka och lova Herren. Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och giver er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Thank you.
Den vackra uttågsmusiken är Jämtlandssången, och det är väl väldigt passande. Kungen föddes som hertig av Jämtland, en titel han faktiskt fortfarande innehar även om han inte använder den, vilket man kan se på hovets hemsida. De vackra vita liljorna som vi såg vid altaret i Plockenburgstads slott, och vi kan nu se hur kungafamiljen lämnar slottskyrkan tillsammans med sina höga gäster från olika europeiska länder. Nu även det svenska hovet. Gästlistan under dagen förändras lite grann. Spaniens förra kungapar Juan Carlos och Sofia har varit med här nu på sägelsegudstjänsten på Deum, men de kommer inte att vara med ikväll. Däremot så tillkommer kung Philip och drottning Matilda Belgien. Förutom det belgiska kungaparet tillkommer även prinsessan Beatrix, Hollands förra drottning. Dessvärre, som vi nämnde tidigare, var det norska kungaparet och kronprinsparet tvungen att ställa in sitt besök till Stockholm idag, med tanke på den tragiska helikopterolyckan som inträffade i Norge igår. De låter sig istället representeras av prinsessan Märta Louise och hennes make Ari Behn. Jordaniens, del av Jordaniens kungafamilj kommer att vara med också, liksom rumänska prinsessan Margareta och hennes make prins Rado. Vi har även kunnat se Bulgariens ex-kung Simeon med drottning Margarita här idag. Serbiens ex-kronprinspar Alexander och Katlin. Nu skymtar vi syskonen på Majinao i bild. Lennart Bernadottes barn, det blir Tina Bernadotte som vi ser där från Majinao. Vi ser även drottningens brorson Patrik Sommerlath med hustru. Samt längre bak ser vi några av barnen Magnusson, prinsessan Kristina och Tord Magnussons barn. Många av kungens syskonbarn kommer att vara här ikväll på banketten på slottet.